Hej allesammans och välkommen till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna inget mindre än Tekniks adventskalender, och min mamma har faktiskt köpt den här till mig på GKs Ullared. Men Tekniks adventskalender brukar också finnas på Dollarstore, Ekohallen, alltså alla de här typerna av lite mer lågpris. Dollarstore, så är det. Ja, det sa jag nog, eller? Ja, skitsamma. Jag bara, oh! Men i alla fall, min mamma har köpt den här till mig på GKs. Den kostade 159 kronor, tror jag. Det kan också ha varit 199 kronor, men jag är ju också dum och korkad och lite trött i hjärnan. Nu ska vi i alla fall, okej, jag är varken dum eller korkad, men ni vet, det är snurrigt här kan vi säga. Idag ska vi alltså öppna Tekniks adventskalender, och nu blir jag orolig. Var är min spaten? Åh nej, det här båda inte gott, hörni. Hur ska jag kunna öppna den här utan en spaten då? Naglarna. Nu kommer min nageltäck bli jätteledsen, jag precis har gjort nya naglar, okej. Jag vet inte vad min spaten är. Åh! Om du inte vet vem jag är, nej men hej! Jag heter Margareta, så här år köpte jag över 100 stycken adventskalender. Vi är över 100 nu, vi är en ganska bra bit över 100 faktiskt. Och jag är så taggad på att öppna ytterligare några adventskalender till innan min vanliga content fortsätter, den har redan börjat såklart. Där vi testar smink, recenserar saker, allt inom skönhet. Och nu idag ska vi i alla fall öppna den här. Och jag har öppnat Tekniks adventskalender så många gånger i mina dagar att jag tror att jag vet hur den här kommer att vara. För it is pretty much the same every year. Nu öppnar jag i alla fall. I första så har vi en ögonskuggs quad. Och det här är en varm brun. Det är en gul, en orange. Orangebrun skulle jag säga. Och två stycken skimriga varma. Jag ska flytta min lampa lite närmare, tror jag. Kan ni se någonting? Och den är jättefin. Den heter Sunset, står det. Ni vet ju då vid det här laget. Om ni undrar då, det här är, jag planterade precis om mina blommor. Du vet, när man har en bokstavskombination som jag har, då är det lätt såhär, åh, jag ska börja lite av det här, lite av det här. Och jag bestämde mig alltså för att plantera om lite blommor innan den här videon. Men det här är i alla fall en jättesök liten ögonskuggskådeluring. Exakt den här har vi nog inte fått innan, och den har till och med namn på skuggorna på undersidan. I like that for us. Här borta har vi nummer två. Om Anna, min nageltäck, tittar på det här, nej, jag använder inte naglarna som verktyg. Titta inte på den här videon. Ooh. Det här är Teknik Lips, deras lip aligner, den är ljusrosa, väldigt gullig. Jag brukar göra lite sådana här videor, jag har redan spelat in första, men jag är osäker på om den kommer upp, har kommit upp på kanalen när ni ser den här videon. Men där jag testar smink från adventskalendrarna. Och om ni ser någonting i den här videon som ni jättegärna vill se, eller vill att jag gör en specifik med det här sminket, då gör jag jättegärna det. Men då måste ni lämna en kommentar så att jag vet. Nummer tre. Vad har vi här då? En mascara. Bara bing, bara bong. I lucka nummer tre har vi en mascara. Det är en 1,2 ml mascara. En ganska klassisk brush wand. Exciting. Mascara, mascara. Vi dundrar väl på här. Vad vill ni att jag ska säga? Lucka nummer fyra, om ni. Nu börjar. Nu börjar, hörni. Med miniplottret. I lucka nummer fyra så är det i alla fall fyra stycken, tre stycken såna här brynformer, förstår ni? Som man kan sätta och måla i. Alltså jag tror inte på såna här. Jag tror inte på såna här. Jag tror att det finns en del människor som det här kanske hjälper lite grann, men jag tror att det här typ gör saker lite mer, lite jobbigare än vad det behöver vara liksom. Mitt bästa tips när det kommer till bryn är att om du vill plocka bryn och någonting, plocka sånt som verkligen inte hör till formen, du vet, som är åt helskotta någonstans, och sen fyller du försiktigt i. Alltså det är inte mer komplicerat än så. Den brynformen som du har i ansiktet är ju oftast den som är mest smickrande till din benstruktur faktiskt. Okej, okay, lite plotter i plotter får vi förvänta oss. Åh, mina fina naglar i lucka nummer fem. En lip liner igen. Teknik Lips, och det är en betydligt varmare orange den här gången. Jag vill typ måla med den här. Samtidigt vill jag inte slösa upp den ifall jag inte ska behålla den. Jag kan inte behålla allting. Det vet ni vid det här laget. Men en läpppenna har vi i alla fall i den. Jag vill flytta tillbaka lite. Den här ser inte alls ut som den har gjort för tidigare år. Jag var så jävla kaxig i början och bara, den här är samma sak år efter år efter år. Nej, Margareta, nu ljuger du. Aj, aj, aj. Okej, lucka nummer sex. Oj! Det här är något helt nytt från Teknik som jag aldrig sett innan. Det är Teknik Lips Lip Balm. Är det ett färgat lipbalm då, eller? Eller den är genomskinlig.
Fuck plomberingen, jag ska ta reda på det. Det är ett färgat lips. What? Det är ett färgat läppbalsam. Det luktar ingenting för övrigt. Nu ska jag göra någonting som ni blir alltid sarga på. Jag torkar av mig på mina mjukisbyxor. De ska ändå i tvätten idag. Okej, ett färgat läppbalsam alltså. Här är plomberingen också. Lim. Spännande! Sjuan har vi här. Det är väl en fransbyrå tänkte säga. Det är väl en sån här som man vässar pennorna med. Eftersom den är så liten. Oj då. Oj, vad är det spaten någonstans? Undrar jag. Nej men det är en liten svamp! It's so small! What am I supposed to do with this one? Är det en bebis som ska använda den här tror ni? En bebis och så? Och snälla, vad är min spatel? Jag hade den väl för fan när jag spelade in förra adventskalendern, eller? Jättegullig liten svamp i luring i alla fall. Här sitter det plast. Det lägger vi på marken så Fredrik får städa upp. Nu ska vi se. Åttan har vi här nere. Oj! Också något nytt! Wow! I den här så har vi brows. Det här är en tresteg bryngrej, ett vax och två stycken bruna skuggor som du kan använda till brynen. Alltså jag tror inte vi brukar få den här i, alltså det här i teknikkalendern. De har verkligen förbättrat sig. Den är också väldigt gullig, gjorde jag. Alltså den är väldigt fin. Vad var du? Åtta? Nio är här. Okej. Pinsett, frågetecken? Nej. Liquid liner? Oh, what? Flytande eyeliner i svart. Jag vet att ni kanske blir lite så här. Bara, men Margareta, varför är du så chockad? Men det är ju, när man har aktat så mycket adventskalendrar som jag har gjort, då blir man till slut, vet, så här. Ja, jag kan liksom gissa hur de är utformade, hur de har tänkt och så vidare. Men här har någon tänkt ett varv till, alltså. Jag tror att jag lägger den här ner här i tian, så det blir mindre tryck på mina naglar. Oh, lagoon! Oh my goodness! Kolla vilken fin ögonskugga! What? Kolla matchningen till mina naglar! Okej, jag måste klia lite här. Gud, det är kaotiskt nu. Oh my goodness, jag måste öppna det. Kolla! Vilka fina turkosa färger. What? Den här måste vi väl göra en look med, eller? Vill vi göra en sån jävla TikTok av den, eller? Let me know. Jag skulle inte ta upp den där ju. 11. Flytande läppstift. Technic Lips lipgloss är det. I den här hot pink. Amazing! 12:an är precis över. En till lip liner. Jävlar vad vi ska ha grejer på läpparna, hörni. En babyrosa. Skulle passa extremt bra skulle jag säga till det där lipglosset om man gillar riktigt sån hot pink Barbie. Men det är ju ändå Year of the Barbie så jag är okej med detta. 13 och 14 har vi här borta. What is this? Det här är så när man har det håret tror jag. Du vet, man lägger den här så här, kolla. Alltså nu har jag, synd att jag har mitt mörka hår nu, men man liksom lägger den här här och sen klämmer man ihop den här så här. Jag ska inte använda den ifall jag inte ska ha den kvar. Och sen så drar man så att håret blir blått. Det måste vara en sån hair chalk, ja. Oh my goodness, vill ni att jag ska testa? Då gör jag det. Då gör jag det. Jag har ju börjat lägga ut shorts här på YouTube också. Så ni kan se det här kortformatet som jag ofta pratar om, du vet, TikTok, till Instagram och så. Och jag kan göra en sån med de här grejerna om ni vill. Om ni liksom inte vill se en full video. 14, en spegel, klassiken. ASMR. Ja. Alltså den här är så billig att de får såklart lite ursäktande med såna där billiga utfyllnadslådor liksom. Hur ska de annars liksom göra någon typ av vinst på den alls? Shimmer blusher, en blusher, alltså ett rouge, jättefin färg och skimrig. Tjej 3001. Okej, det luktar ingenting. Den här. Jag vill ha den på mitt ansikte. 16 är under. Highlighter då. Nej, ett matt blush också. Men gud! Okej, det här är lätt den bästa adventskalendern som Technic någonsin har haft, eller? Kolla, där har du då ett matt blush. Jag ska visa dem bredvid varandra. Jag ska visa dem bredvid varandra. Den har du den, jag vet inte om det är lättare här bortifrån kanske. Matta, skimriga. Jätte, jättefina.
Gud, jag trodde inte att jag skulle vara så här taggad på så här mycket i en så här billig kalender. Jag vet att det kanske betyder att jag är en party pooper, men jävla vad kul. 17 lip balm. Där har vi då ett till färgat läppbalsam. Jävla genier. Jag älskar den här kalendern. Det här är lätt den bästa så här billiga kalendern hittills, kan jag säga. Alltså det är inte ens svårt. 18 har vi här uppe. Där har vi en till sån här hair chalk. Alltså en lila. Som man då kan använda i håret. Och det tvättar ju rakt ur med vatten sen också. Så att ni vet. 19 har vi här bredvid. Nej. Nej. Oj då. Det var jättelätt att öppna. Brow gel. Vi har fått en fullstorlek. Bryngelé genomskinlig. All right. 20 har vi också precis nedanför. 19. Men för helskotta. Ett till lip gloss. Nu ska vi se här. Om vi bara kan få ut det. Så. Här har vi också då ett läppglans. Och det är lite annorlunda i tonen som ni såg mot det förra. Det var lite mer hot pink. Det här är lite mer dovare pink liksom. 21 är stor här uppe i hörnet. En fransböjare! Det har vi väl ändå aldrig sett i... Det har vi väl ändå aldrig sett i en adventskalender från Teknik eller? Remember when... Känns bra ändå. Okej. Okay. I'm not angry about it alls faktiskt. 22. Den här var faktiskt supertrevlig kalender. Där har vi en matt bronzer, nej en matt blusher, nej bronzer står det. Älskar inte att få bronzer i kalendrar, men en så här billig kalender kan få ett litet undantag. Därför skulle man också kunna använda den här som ett rouge på väldigt många hårfärger, hudtoner. Jättefin. Wow, vad de har lagt i krut i luringen till det här året. Vi har 23 här och 24 här nere. Så 23 först, givetvis då har vi ett till flytande läppstift. Det är lite mer åt the hot Cheeto. Alltså varmt, varmt röd, nästan lite orangeaktigt lite glas. Och sen har vi då den sista luckan som är 24. Och ni vet ju då att jag vill ju alltid, oavsett prisklass, att det bästa ska vara i lucka nummer 24. Oh, vi har en flytande highlighter. Faktiskt inte alls dåligt. Och med det sagt så har vi ju alltså öppnat Technics 159 kronors adventskalender. Och den här hoppas jag verkligen dyker upp på Ekohallen, Dollar Store, Normal. Alla de här billighetskedjorna. För att den här är sjukt trevlig. Massa läppprodukter, fina grejer till kinderna, väldigt lite dravel, nästan inget, du vet, sån där jobbig utfyllnad som vi allihopa bara, gud vad ska jag göra med den här? Fransböjare, en liten svamp. Ja, det är möjligt i spegeln då som irriterar oss, men jättefina adventskalender. För priset. Very happy att mamma köpte den här till mig så jag kunde öppna den. Den finns på Gekos i alla fall. Det vet jag helt säkert. Jag vill jättegärna höra era tankar om den här adventskalendern nedanför. Jag tycker definitivt att den här passar både den yngre och den lite äldre publiken. Jag tänker definitivt testa några stycken saker ur den här kalendern. Glöm inte bort att lämna en kommentar också vilka produkter som ni helst vill se. Tack för att du kikade idag. Och sen så syns vi förhoppningsvis i min nästa YouTube-kanal. Om du då trycker på prenumerationsknappen och inte missar nästa YouTube-video. Okej. Okay.